Hej allihopa, jag hoppas att ni mår bra. Nu har jag kommit fram till Rusta och vi ska in här för att kika på deras träffsortiment. The fall is coming, I can feel it. Oj, det första jag möts av är träformar. Jag har inte sett det innan här. De var jättefina, de finns i 50x70 cm. Och sen fanns det också här borta. Det är 21x30. Superfina, de kanske jag ska spana in. Vi letar efter nya ramar nämligen, för att jag har ju gamla silverramar. De passar inte riktigt hemma i det beige. Och de har ljusträ här också. Superfint verkligen. När det kommer till mattor så ser det ganska likadant ut. Jag tycker att de här är så himla fina. Funderar på om vi kanske ska ha en sån här i vardagsrummet sen när vi byter soffa om väldigt lång tid. De är jättemysiga, fast katterna kanske hade förstört dem här nu när jag tänker efter. Alltså dragit upp de här små trådarna. Här har vi lamporna. Åh, nu ser de där fluffiga. Jag försöker övertala Kristoffer att skaffa en sån till sovrummet. Och de här har jag inte sett innan. Jag tror att de är nya. De var väldigt fina. Oh, det här är ingen höstnyhet. Men kolla, det är eluttag på alla sidor. Som små skarvsladdar, fast coolare. Här har vi spegelhörnan. Ser sig lik ut. Nej men kolla här. Wow, vilka gulliga. Små korgar i olika små format. Väldigt söta och höstiga. På våran säng så har vi den här filten. Den fanns bara i vitt innan vad jag visste. Men nu finns den också i grått, grönt och en lila kulör. Jag kan varmt rekommendera den. Jättegosig och mysig. Jag ser första höstfrilen. Här har vi jättegulliga små tofflor. Oj, vad kostar de här? De ligger på 49. Sen har vi ännu mer bäddgrejer och så kommer vi in på badrumsprylar. Här ser jag att de har lite nytt på tvålpumpsfronten. De har också tagit in jättefina små glasburkar med trälock för 79 kronor versus 59. De här är lite mindre. Väldigt söta. Och sen har de också de här standard tvålpumparna som jag har sett innan. Den här är glas har jag för mig att jag har sett. Sen har de det här sättet som är jättegulligt. Och drömmen för alla som har badkar. Ifall ni inte har en sån här, ifall ni har badkar, skaffa en sån. De är så himla fina, man sätter dem över kanten. Väldigt mysiga. Oh, jag tror också att de har lite nya badrumsmattor. Den här var väldigt fin. Verkligen så här bullig och höstig. 179 ligger den på. Sen har de lite andra också som är lite mindre höstiga. Den här har ju vi i badrummet nu. Den är jättefin och väldigt skön och mysig. De här är också nya. Rostbruna handdukar. De har sett väldigt mysiga ut i ett lite ljusare badrum. Vi har ett grönt badrum så de passar inte riktigt in tyvärr. Åh, det finns en matchande badrumsmatta också. Till handdukarna. Och kan vi bara ta en liten sekund och uppskatta alla kulörer av handdukar som finns här inne. Jättefina. En av mina favoritmuggar har kommit en ny kulör. I en lite vitaktig krämkulör. Jag har ju den där. Och sen finns det också i grönt. Och det här är väldigt höstigt om ni frågar mig. Små cheeseboards. Här har de lite nya nyheter också. Wow. Och jag kan se Halloweenen börja här. Vi har officiellt kommit till Halloween-hörnan. Först och främst har vi små Halloween-hinkar som man kan ha godis i. Supergulliga. Sen har de faktiskt en hel del godis också. Monster Mix. De har Kit Kat med lite Halloween-edition. Sen Mix-favoriter, också Halloween-aktigt. Och Haribo Halloween. Men gud vad gulligt. Supersöt. Det finns lite Halloweenkläder också för barn dock. Men väldigt gulliga. Den här är min favorit. Och sen har vi lite annat också. En liten rest in peace gravsten. De har också tagit in tre olika dörrmattor. Den där. Sen Happy Halloween. Och sist men inte minst min favorit. Den här med två pumpor. Den såg väldigt gullig ut. Supersöt. Fyra nyheter till är de här små klistermärkena. Jag tror att man kan sätta dem på fönster och sånt där. De var väldigt gulliga tyckte jag. Lite sådär creepy. Och det ser ut som att det här är sådana som ska lysa i mörkret. Nej men gud vad gulligt. De har små set med
halloweentallrikar, servetter och muggar. Här har vi min absoluta favoritavdelning när det kommer till halloweenen, nämligen pumporna. Det finns de där som lyser där uppe. Den där har jag redan köpt. De här har jag inte köpt ännu. Men jag har köpt en sån här har jag köpt. Supergullig och den är verkligen orange i... Ja, i sitt lys. Så att den ser verkligen halloweenig ut. De här är ganska gulliga också. Det är små katter. Och de lyser ju också. Jag tror inte det finns någon... Jo, här har vi en som lyser. Sen har de en ljusslinga här också. Och just det här har vi. Den som jag har köpt. Och den där lyktan också. Men jo, den här halloweenslingan tyckte jag var supergullig. Fundera på om det kanske är någonting att ha. 39,90 kostar den. Men jag väntar lite. Har också hittat lite doftljus. En Earl Grey. Och en wild blackberry måste doftas. Oh, den här luktar supergott. Lite mysig men samtidigt lite fräsch. Och sen har vi Earl Greyen. Inte min grej. Jag gillar inte Earl Grey heller. Kan varmt rekommendera den som heter Wild Blackberry. Jag har hittat ännu en nyhet. Det är en matta för 899. Den ser supermysig ut och den är mysigare än vad den ser ut faktiskt. Superlen och mjuk. Sen har vi en liten inredningshörna som ser väldigt nyhetig ut. Här har vi de här små krukorna som jag såg tidigare. Och även muggar. Ni vet ju, jag älskar muggar. De här ser ut att vara en väldigt bra size. Jag har hittat en liten men fin julavdelning också. Men det ser ut som att det kommer komma mycket mer jul. De håller på att bygga upp det just nu. Här har vi, jag vet att det är för tidigt att prata om jul, men en supergullig julmugg. Jag tror att jag måste köpa den redan nu. Den ser ut som en blandning av ett pepparkakshus och skumtomtar. Så en sån här blir det faktiskt. Jag har hittat årets första pyjamasbyxor. Oh, jag vet att det här är egentligen mer jul än vad det är höst. Men de var så himla fina så jag ville inkludera dem ändå. Och jag har också hittat små tofflor. Det finns en hel del tofflor här. I massa olika former och färger. Just har också börjat med en hel del garner, vilket jag älskar. Jag har ju börjat sticka, eller virka heter det ju. Och här har jag köpt de garna som jag använder. Och nu ser det ut som att de har fått in ännu mer. De har verkligen super. Mycket olika kulörer att välja mellan. Vi har kommit in på djuravdelningen och jag ser att de har lite halloween här också till hundar. Men i övrigt så är det inte så jättemycket. Jag hade önskat att de hade en alltså pumpa som sån här kattiglo. Men de har ju bara sina vanliga och de är jättesöta de också. Den här, väldigt gullig. Och den här med de små öronen. Oh, ja, det här är absolut ingenting med hösten att göra men de såg lite höstiga ut. Det är... matskålar och de är gjorda av porslin så de är väldigt tunga. Väldigt mysiga, kanske är någonting att ha. Sen när de blir lite större och kommer flytta matskålarna när de äter. Oh, jag har kommit in på städavdelningen och de har en winter edition. Oh, supergullig verkligen, här måste jag nog testa. Nu är vi klara på rusta. Det blev den här lilla pepparkaksmuggen. Supergullig så den kommer åka fram 1 december när det är dags. Att julpynta, men nu ska den läggas åt sidan. Jag tänker att vi ska in på Espresso House och ta en pumpkin spice latte. Åh, så himla gott. Så nu drar vi in mot Bromma Blocks och Espresso House. Vi har kommit fram och det här är ett väldigt bra tecken. Pumpkin is back, pumpkin. Tala pumpkin ibland. Men jag tänker att jag ska ha någon slags pumpa latte. Staying at home. Turn off the phone. Hey, kan jag få en pumpkin islatte? You lay in the sheet. You hold on to me like I'm already gone. Jag har slagit mig ner med min pumpkin islatte nu och tänker att vi ska köra lite taste test. Jag kände först att jag kanske borde ha en vanlig latte, men det är ganska varmt idag, så det får bli en is. Mm. Oh, alltså det här är så gott. Jag måste verkligen lära mig att göra en pumpkin spice hemma. Oh, gud vad mumsigt. Kan man inte rekommendera. Jag ska bara sitta här och njuta. Och sen tänker jag att vi kan springa runt lite till olika butiker, se om det finns någonting mer som är värt att kika på. Men jag vet inte riktigt, för att vi har inte dollar står här i Bromma Blocks, men
vi har, ja men typ det vanliga utbudet. Kanske att det finns någonting där, men jag tvivlar på det. Det känns som att Dollar Store rusta. Flying Tiger har också ganska bra utbud, fast de brukar inte ha de produkterna jag vill ha. De har haft en spökmugg förra året som kom tillbaka i år, men den går inte att få tag på någonstans. Så ja, jag vet inte riktigt vart vi ska kika, men vi tar ett varv när jag har dragit upp min lilla latte. Jag tänker att vi kan ta en liten kik på Lagerhaus. Och det jag hittar här är orangea ljus, svarta ljus, lite godis. Och de här var så himla gulliga. Det är små pumpor. Och sen har de också små godisspöken. Så det är väl det de har i Halloweenväg här inne. Din sko har fått in jättesnygga, ja vad ska man kalla det, kängor. Både i svart och också i en lite beige kulör. Vi kan ta en liten kik på Lens också. För jag ser att de har fått in supergulliga små handväskor. Väldigt puffiga. Massor av beanies i brunt, lite rött och andra färger. Just det, det är här jag har köpt mitt genomskinliga paraply för er som undrar. Det heter, eller kommer från Hej. Och är väldigt trevligt. Jag vet inte om det är exakt samma, men jag tror det. De har jättemånga gulliga scarves för 399. Väldigt mysiga och mjuka. Och sen, nej men gud vad de här såg gulliga ut. Ingenting jag kanske skulle passa i, men älskar ändå stylen på det här. Ser ni vad jag ser? Gud vilka gulliga. Det är såna här termomuggar. Jag köpte en sån här som fanns på Lyko. Handtaget gick sönder på en vecka. Så jag kanske ska testa en härifrån. Det finns i grått rosa och sen den här lite beigeaktiga kulören. Den här gröna. Och sist men inte minst en lite mörkare grön. Och även en svart. Hela den här hyllan ser väldigt höst ut. Mycket trä och mysigt. Jag är glatt överraskad. Och väldigt glad över att jag gick in hit. Här finns det väldigt höstiga kuddar också. Väldigt mjukt material. Jag tror att jag precis kan ha hittat den perfekta höstmorgonrocken. Finns både i den här väldigt starka orange. Och lite dovare brunaktiga. Och sen också i en vinröd. Ja men ni ser ju. Superfina. Och ifall man vill vara lite mer diskret så finns det i en mörkbrun, en beige och en ljusare beige. Alltså de här höstiga täckena ser helt och hållet fantastiska ut. Och känns väldigt, väldigt varma. Alltså verkligen så här hotelltäckeskänsla. Och de har ju också en hel del kuddar här ser jag. Fluffiga och mysiga. Alltså wow, jag har precis kommit in på Arkansas. De har en supergullig pumpa som det är som en liten kattiglo och sen också lite mindre såna här. Och sen såg jag också den här. Supergullig. Den där. Och de prasslar lite de här. Och sen finns det också lite mindre. Små höstlöv. Åh, alltså gud. Det här är lycka för mig. Och den där också. Men gud vad gulligt. Men jag tror nog att det här är min lilla favorit. Alltså jag dör vad gulligt. Supersöta verkligen. De är också små spöken. Här på Panduro har de liknande såna här hinkar. Lite mindre än på Rusta. Och sen har de också en hel del annat DIY-aktigt. Och lite kostymer. Här finns det lite lampor, ljusslingor också. Massa mysigt. Och lite dekoration. Så det är hela höstsortimentet från Bromma Blocks. Tusen tack för att ni har hängt med. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Och jag hoppas också att vi ses i nästa video. Ha det så jättebra och ta hand om er. Mua.